Nu står vi på Stigbergsliden i Göteborg. En riktigt brant backe i den här stan, åtminstone om man är cyklist. Det här namnet Stigbergsliden, det är riktigt gammalt. Det finns belägg om att det användes redan 1666. Jag heter Ylva Berglund och jobbar på Göteborgs stadsmuseum. Och idag så ska vi träffa Tom Wennberg som är arkeolog. För han har varit med om en arkeologisk utgrävning i det här området. Hej Tom! Hej! Varför grävde ni här? Vi gräver här för att vi hittade lämningar här. Och vi hade inte förväntat oss lämningar, utan det blev en överraskning när de skulle bygga här. Men ni fick ett uppdrag först? Ja, de ringde oss faktiskt från de som byggde här och när de hade hittat lämningar. Och då frågade de om det var gammalt. Då kom vi ut och tittade. Så såg vi att vi inte riktigt kände igen vissa delar av det. Och det kändes äldre än det egentligen skulle vara. Då ringde vi länsstyrelsen och frågade hur vi skulle hantera det. Då blev det ett litet grävprojekt. Så vi gick ut och dokumenterade de här lämningarna. Men här har vi länge varit en parkeringsplats? Ja, som vi kan veta så var det från början av 70-talet så har det stått bilar här och en asfalterad yta. Så de flesta har ju bara sett den här platsen som en öppen parkeringsplats. Men de som höll på att bygga här då eller skulle göra någonting här, vad sa de? Ja, de skulle bygga ett högt hus här och jag hade jobbat med dem tidigare så vi hade en direktkontakt. Och de ville göra rätt och så de var lite bekymrade att de skulle gräva bort saker som de inte fick och därför ringde de. Och vad hittade ni då? Då hittade vi en äldre källare. Och det som var lite speciellt med den var att den var valvslagen av tegelvalv. Och då var själva taket borta, men man kunde se rester efter det takvalvet. Och det är en byggnadsteknik som kanske är vanligast under 1700-talet och början av 1800-talet. Och vi kanske trodde att det huset var mitten av 1800-talet och framåt från våra källor. Så var det äldre eller yngre än du trodde? Ja, när vi såg det så trodde jag att det kunde vara så gammalt som tidigt 1700-tal. Men när vi har grävt och forskat och sådär så kanske vi mer tror att det är tidigt 1800-tal. Vilket ändå är väldigt tidigt för den här platsen. Då det inte finns så mycket stenhus på just här. Hur ofta är det att du gräver i Stigbergsliden? Jag har aldrig grävt så här. Ingen har grävt så här förut. Så vi är faktiskt först på plats för att gräva. Och det var också en av frågeställningarna att det skulle kunna komma äldre saker under huset. Stigbergsliden är ju en del av en förbindelselänk kan man säga mellan Nya Lödöse och gamla Älvsborg. Och den går i alla fall ner så gammal som Älvsborg är i mitten av medeltiden. Och den skulle kunna vara så gammal som kanske sen järnålder till och med. Och det var ju sättet man tog sig förbi Stigberget som jag har här i bakgrunden. Så det är verkligen en gammal plats det här? Verkligen gammal plats. Så här har ju gått folk kanske 1000 år förbi den här platsen. Vi visste ju inte riktigt vad vi skulle förvänta oss. Men när vi började gräva i våra arkiv så såg vi att detta huset stod ju redan, eller så sent som 1970, då det revs för att det var utdömt. Och den stora frågeställningen här då var ju daterade. Hur gammalt är det här huset? Så vi plockade fram allting och då visste vi att allting som var i källaren, det fanns ju ingenting i källaren som var äldre än 1970. Utan det var ju rivet då, så vi behöver inte vara så finkänsliga när vi grävde ut det. Men när vi tagit fram hela lämningen så fotade vi det och dokumenterade. Så när vi då tyvärr fick riva den här fina lämningen, vilket ju var det tråkigaste av det här projektet, så fick vi också en chans att hitta fynd och föremål under det. Något bra i alla fall. Något bra. Vad vi hittade då det var ganska få fynd, nästan ingenting alls, men lite glasflaskor och glasbuteljer. Mm. Och de kan i alla fall ge oss en ledtråd hur gammalt det här är. Och då hamnar vi ner i tidigt 1800-tal. Så att det är väl den viktigaste fynden av detta för att kunna datera. Det är glasbuteljer och enstaka kritpipsfragment och sådär. Så vår gissning på datering genom utgrävningarna, det är ju tidigt 1800-tal. Mm. Om vi kollar på gamla bilder, ja. För Stigbergsliden finns på gamla bilder och gamla tavlor. Så är den tavla som vi har på Stadsmuseet, hänger där. Ni får gärna komma dit och titta. Om vi kollar längst till höger så ser vi det huset som det ser ut under 1820-30-tal. Zoomar vi in den bilden så ser vi två äldre herrar i hög hatt som är på väg in just i den källan som vi har grävt ut. Möjligtvis var detta en gammal ölpub, en gammalt ölhak. Mm. För det fanns överallt i källare i stan under den här tiden. Mm. Men de ölflaskorna vi hittat har inte med detta att göra, utan kan man nog koppla till de gubbarna som byggde det här huset sannolikt. Okay. För de gubbarna fick ofta öl som en del av sin betalning. Mm. Så att de jobbade på och sen fick de en öl till sitt bröd eller vad det då var. Det har säkert med det att göra. Mm. Då kan man tänka sig att när man gick upp för Stigbergsliden på slutet av 60-talet så var det en helt annan vy och känsla än det idag. Mm. Och går vi då ännu längre tillbaka, innan det här huset byggdes under sent 1800-tal som vi har bakom oss,
Då var det fri vy över Hisingen och älven. Ja. Och då var Stigbergsliden uppbyggd som en vägbank hela vägen upp. Så att det är ju en helt annan känsla. Och när man byggt de nya husen som ska stå här så kommer vi få ännu en ny känsla av vad som egentligen har varit. Det finns en myt kan man säga, eller talesätt, att sjömanshuset är det äldsta stenhuset på Stigbergsliden. Mm. Och då ska ju det, och det är byggt tidigt 1800-tal, och då skulle detta vara senare då än det. Och det vet vi inte om det är, det finns ingen belägg för det. Utan det skulle kunna vara det äldsta huset vi har här, som bara att det är bortglömt för att det är äldre. Det kan fortfarande vara 1700-tal, sent 1700-tal, men det är mycket tydligt på att det är tidigt 1800-tal. Ja, men det är gott nog. Det är gott nog. Ja. Fantastiskt. Ja, det var allt ifrån Stigbergsliden. Nästa gång, då är vi någon annanstans. Vi ses då.